Mysteriet på kaféet och en diamant som ägdes av en sinnelig rik madam. Tyvärr så blev den stulen när värdet det var mulet, och alla blev så chockade att det var sant. Och alla blev så chockade att det var sant. Två kockar, en konditor och en servitris. Några blev förgiftade på något vis. En tjuv och en konstapel kom mitt i ett spektakel, som också blev så chockade att det var sant. Som också blev så chockade att det var sant. Först så kom en kund i med sin lilla hund för att få lite vila och en kaffestund. Hon beställde lite fika och hunden han fick leka. Sen så fick han leka där en liten stund. Sen så fick han leka där en liten stund. Tiden gick och ingen kunde finna den dyra diamanten som tanten tappade. Alla var så lata och ingen vågade prata. Kanske att det skolta hade tagit den. Kanske att det skolta hade tagit den. Agenterna var smarta nog att finna ut. De ville inte att det blev ett tragiskt slut. Alla blev så glada när de kom tillbaka. Så alla gick och köpte sig en bakelse. Så alla gick och köpte sig en bakelse. Men vill ni inte veta vem som tagit den fina diamanten och som svalde den? Det var ju faktiskt hunden som var den luriga kunden. Han tyckte diamanten var så jättegod. Han tyckte diamanten var så jättegod.